Vi ska byta nålventil på den här mopeden. Det är en Piaggio Ciao från 87 tror jag, vad jag har utläst från ramnumret. Verktyg som går åt är en syl, en krysskruvmejsel, en flat skruvmejsel, en tång och en 8 mm fast nyckel. Och givetvis en ny flottörnål. Vi börjar med att ta bort den kåpan. Sitter med 3 skruvar med bajonettfattning. Efter det tar vi loss den kåpbiten. Sitter med en liten kryssskruv här. Luftburken sitter med en liten skruv där. Spårskruv. Behöver inte skruva ur den helt, bara lossa på den. Så får man loss luftburken. Med det här lilla nätet också. Chockreglaget lossar vi bara på så. Sedan sitter gasvajern med 2 skruvar där och där. Ta ur den lite försiktigt så att inte delarna faller isär. Lägger den åt sidan. Vi lossar på bensinslangen. Se till att bränslekranen är avstängd. Peka framåt. Sedan kan vi lossa förgasaren från insuget med 8 mm nyckel. Räcker man lossa lite på den. Sedan kan man sticka i flatskruvmejseln. Här bända isär lite försiktigt. Så kommer förgasaren loss. Så. Så skruvar vi loss koppen här.
Sedan tar vi sylen och trycker ur den sprinten där till flottören. Och då får vi loss flottören och flottörnålen. Det som är skillnaden på den här gamla flottörnålen och den nya se så det syns. Det är att den nya har orange spets och den gamla har svart spets. Flottörnålar med svart spets, den är gjord av något slags gummi som inte tål etanolen som är blandad i dagens bensin. Därför bör man köpa en med orange spets som tål etanol. Så vi sätter i flottörnålen. Se till att flottörnålen går ner i sitt hålet där den ska sitta. Flottören ska vara där. Så trycker vi i pinnen. Så. Vi ser till att den här packningen är hel och fin och att den ligger kvar på plats. Så monterar vi tillbaka koppen. Behöver inte dra åt för kung och fosterland. Räcker med att dra åt så det sitter. Sen tillbaks på insuget. Underlättar om man syns inget. Byta hand. Om man bänder isär lite grann så går den på så fint. Drar åt, lilla 8 mm, så behöver inte dra hårt alls. Jag ska bara hålla den på plats. Bränsleslangen. Så.
gasvajern. Och till sist luftburken. Får man vara försiktig nu så inte det här nätet ramlar ur. Och så choken på plats. Tillbaka med kåporna. Och färdigt. Och svårare än så är det inte att byta flottörnål på en Piaggio Ciao. Tack för titeln.